sex laxar i en laxask. Nu ska vi käka på Marcus dinner. Ska vi bli gött med käk? Det är bara att springa så försvinner. Ja, det ska bli gött med käk. Vi är jävre. Hugo ska äta lunch för att han alltid är hungrig. Så det är det vi gör nu. Sen så rullar vi vidare. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn. And I hope I've seen enough to make something right. Make up for what I lost. I was down, but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on, caught by surprise by you. Want you to make. Yes, efter nästan två dagars resande har vi nu tagit oss till Rovaniemi i norra Finland, där vi ska köra Jukkola-kavlen. Klockan är ungefär 7 och det är 4 timmar kvar till start. Alla i laget är riktigt taggade och det ska bli väldigt roligt att få se hur långt det kan räcka. Ska vi se vad vi har här inne? Första 6 löpare. Hur känns det? Bra för fan. Laddad, lampa och allt det där. Skitbra. Har du druckit några öl idag? Nej, jag har tagit det lugnt. Blev bara 2 på lunchen med. Ja, Hugo behöver inte prata med. Lukas, hur känns det? Jo, det känns bra. Det är riktigt stark i år, tror jag. Sover du ensam i natt? Ja, jag sover lite med Andreas. Med Andreas. Vad vill du då? Hur är formen? Bra, bra. Hur många timmar ska du sova i natt? 6 kanske, om jag har tur. Ja. Jävligt flyt. Lycka till. Tack. Då har klockan snart blivit 23 och det är dags för Jonas att starta första sträckan om 10 minuter. Så jag och Olof bär oss iväg för att kolla in och få lite bra platser inför starten. Nu hoppas vi att det går riktigt bra i natt för alla. Nu kör vi! Då har Jonas kört dryga halva banan och ligger bara 9 sekunder efter, så det ser riktigt bra ut. Nu ska jag börja värma och så hoppas vi att det går bra för mig också. Wow, wow! Känns det bra? Nej, jag tyckte jag bommade lite för mycket, så jag fick ta ut mig för mycket på att springa i kapp och springa om, så jag hade för lite kraft på slutet. Det är inte bra. Jag hade inte en chans att spurta ner Jerker. Men 16 är bra det. Nu är det bara att gasa vidare. Jag hoppas Hugo springer bra. Jonas var ungefär 2 minuter efter på första sträckan, så det måste jag säga var riktigt bra. Sen var det min tur att köra andra sträckan och jag är faktiskt väldigt nöjd. Det kändes inte riktigt bra fysiskt, men tekniskt var det väldigt bra. Jag gjorde bara ett misstag. Och sen efter min sträcka var vi sammanlagt 6 minuter efter och på en 28:e plats. Så det måste jag säga, en bra start på den här stafetten.
Nu är det Ludvig Eriksson som är ute och dunkar på långa natten. För jag hoppas att han går lika bra som mig, Jonas. Efter att Ludvig haft lite tyngre på tredje sträckan så är vi nu dryga 20 minuter efter. Och nu springer Lukas den fjärde sträckan. Han inleder starkt, så vi hoppas att det fortsätter så. Så får vi se hur långt det här räcker. Vi har bara 6 minuter upp till topp 30. Ja, det är Lukas. Det är bra, Lukas! Kämpa! Kom igen! Oh! Hände. Han var där nyss. Han är där. Där, han spurtar på. Vad fan! Bomma 15 direkt. Nej! Men ni bolar kanske. En bit på vägen. Kommer snart och han har en ganska tydlig ledning nu. Vi vet att det var 34 sekunder ner till HS. Ja, den är över. Ja, jag tänkte så här, fan, jag trodde jag också hade gjort det nästan. Jag bara drog och bara, men jag kommer inte ut. Det är ju grått. Det ska ju fan vara stenhälla. Jag skulle kunna se hur långt som helst. Det är ju trä där. Jag är ju inte det jag ska. Jag bara, ja men... Bara springer uppåt, då borde jag komma till stenhällarna. Så kommer jag till någon stenhäll och bara, här, nu är jag nog rätt. Fel kontroll. Långt runt på någon väg. Nej, det bara ner och då. Something like that. Yeah, 3:45 behind now. Nej, så då ju också bara så. Jag gick in för att bara stå på kontrollerna. Ingenting annat. Tänkte inte på farten, det bara plockade. Jag kollade på klockan så här över myren där borta, så hade jag typ 57 minuter eller något där. Jag bara, fan, skulle inte segra till. Det var på 58 liksom, eller 59. Då visste jag att jag hade sprungit bra. Så var det bara att trycka på slutet. 5 minuter tror jag. En liten sammanfattning av de senaste sträckorna är ju att Lukas gjorde ett bra lopp. Olof fick lite sämre, men Viktor gjorde det riktigt bra. Och nu är Andreas ute på sista sträckan, så vi får hoppas att han gör ett riktigt bra lopp. Så kanske vi kan ta en topp 30-placering idag. Efter en väldigt bra inledning av Andreas så plockade han ända upp till en 28:e plats. Men efter en lite knackigare avslutning så kom vi till slut på en 40:e plats. Vilket vi kanske hade önskat att komma lite bättre. Men ibland blir det inte som man tänker riktigt. Men nu ska vi vidare ännu lite norrut för att sedan åka till Boden där vi ska ha ett litet SM-läger innan SM nästa helg. Men nu är det slut på den här videon. Om ni har gillat den, glöm inte att ge den en tumme upp. Och om ni gillar det jag gör på kanalen, glöm inte att prenumerera på min kanal. Så syns vi nästa gång.